ska alltså åka till Gotland och spela in Så mycket bättre. Åker imorgon, vi kommer vara där i 10 dagar. Och ja, man ska ju ha aktiviteter på dagarna och man ska sitta både på lunch och middag, så att de till själva har skrivit en lista på att man förväntas ha med sig 16 byten, ombyten till lunch och middagar. Vilket är ganska mycket. Vilket gör att det blir så enormt mycket kläder. Så man har lite svårt att reda ut faktiskt vad man ska på sig när och om jag med mig tillräckligt många saker, jag vet inte. Jag kommer ju blanda lite stilar på låtarna. Det kommer vara... Ja, eftersom inte jag känner att jag själv har en uttalad stil som jag alltid håller mig till, så kommer jag tycka det är roligt att gå lite åt olika håll. Några låtar kommer vara lite samma känsla, sen kommer det vara några som sticker ut lite också. Så har jag tänkt det. Jag är sån här som håller på att försöka få till det mest effektiva och det bästa packningen. Så jag kan hålla på hur länge som helst och tänka att resten, ta ur den, lägg i den. Men jag har gett upp det lite nu, utan jag inser att jag kommer att vara med mig för mycket. Och så får jag vara lugn i det, det blir för mycket. Får vi se. Jag tror inte det är så kul att vara där nere och så känner man att man saknar någonting. Annars jag brukar inte ha så här skitmycket packning när jag åker faktiskt. Jag brukar koka ner det rätt bra. Jag ska packa ner saker som jag tänker att jag ska sjunga i. Saker som jag ska sitta med och lyssna i. Och sen vardagsgrejer. Mysgrejer, utflyktsgrejer, varmt eller kallt grejer. De här åker jag inte utan. Och det är mina så kallade öron, min lyssning. De måste jag ju ha med mig för att kunna göra det jag ska göra. Annars är det några käcka klänningar och ett glatt humör och lite smink. Bara. Just nu så är det nog mest det här som jag tycker är stressande. Få med mig allt så att det känns bra och så. Så att, sen tänker jag på det andra sen när jag kommer fram. Ja, det kommer nog kännas lite nervöst att köra de här låtarna när de andra sitter och lyssnar. Men det är bara att kastas ut och så gör man det. Så just nu det här, jag gillar inte när det är stökigt, och det är det ju nu. Expand! Help! Det måste gå!